Tjena, Nico här och idag kommer jag ut med ett meddelande om en ny serie som heter Spela med Nico. Vilket är en serie där random people får komma in och eller skriva ett meddelande om förslag på bana, vapen, perks. Och sen kommer jag möta personen med de som jag tycker är bäst kommer jag möta och ta kontakt med då. Och möta en mot en och senare lägga upp det på YouTube då. Yes, det kommer bli en himla roligt att se hur det kommer gå. Ja, om inte annat så är det så att inte annat kommer lite regler här då. Man ska bete sig bra, man ska ha mic. Ska inte hålla på och skrika som en idiot, utan ta det här som ett skämt och inget annat. Ta inte det här som världens seriösaste grej, för att det är inte riktigt min grej och jag orkar seriöst inte med det. Ja. Hoppas ni inte tycker att jag är allt för gnällig, men nu vill ha lite glass på det. Yes. Ta kontakt med mig antingen på PlayStation3.se. Då heter jag Nordic. Antingen så tar ni kontakt här i min YouTube-kanal och skriver till mig. Så hör jag av mig tillbaka. Jag får tacka för mig så länge och ha det bra och trevlig dag eller något. Tack för mig. Nico out.